tycker bra. Ja, ganska bra. Så. Ja, har du några kommentarer om den torra sommaren? Ja, lite för torrt tycker jag. Det går för lätt där. Nej, jag kan nog sätta mig jag också. Det går nog att ordna. Ser inte ut så bra på högerrutan. Det har varit lite mörkt.